arbetare på en fabrik eller ett sjukhus eller något som man räknar med att 10% skulle vara sjukskrivna. Men sedan upptäckte de att vi är så solidariska med varandra så att om någon är sjukskriven så täcker vi upp för den. Så att då har de dragit ner till, nu har de bara 100% och knappt det ibland. För de vet att då jobbar vi på raster och det är likadant både på kvinnliga och manliga arbetsplatser. Och kanske ännu högre grad på kvinnliga arbetsplatser som inte ens tar sig tid att kissa. Ja, precis som en tjänst. Ja. Så, är det någon kvinnosolidaritet som blir en fälla här då? Att man är lojala mot varandra eller? Ja, jag tror att om jag ska vara ärlig så tror jag att många människor har så låg självkänsla att de måste visa att de är bäst. Och då säger de, det här passet klarar jag själv. Och så fixar de den själva. Och vad säger chefen då? Jo, men det fixade hon själv, då kan alla fixa själva. Hela passet utan att lägga in en extra. Gör man det en gång så blir det en rutin. Att då får vi alltid jobba ensam. Med en mindre. Och det kanske börjar bara för att visa att man är duktig. På något sätt. Få upp sin lön. Ja, bättre lön. Bättre lön, ja det är det. Man kanske får lite höjning om man visar att man är duktig. Och då fördärmar man för alla andra. För att sen alla vi är inte lika. Några kanske har en styrka att kunna göra en pass själv. Och det blir inte samma kvalitet heller. För att då kanske det blir bara halvgjort hela passet. Men chefen ser inte kvalitet, de ser pengar. Att de sparar mycket pengar och har en anställd mindre. Det är intressant att säga kvalitet när det handlar om att ta hand om människor. Ja, det är ju precis. Så det är svårt när det gäller att jobba inom vården för att kvalitet, det är klart att man kan fixa en pass själv. Men då kanske gör man inte allt. Och du vet, är de senildementa så kan de inte säga heller att jag fick inte gå på toaletten idag. De kan inte säga det. Och då kan man lätt göra en pass ensam. De nyttjar väldigt mycket de dementa faktiskt. Ja. Ibland är det bara 2 stycken som tar hand om 10 stycken. Och det klarar inte, men ändå de säger att det är färdigt. Men trycksår kommer och ramlar. Men det är under dagen och uppdragsgranskning har gjort det väldigt bra förra året någonstans. Men de har sagt att de hade satsat pengar till de demensboende. Men i Göteborg i alla fall har inte sett någonstans på den plats som jag jobbade. Som det var vi pratar om kvalitet som du säger. Men det handlar ju också om patientsäkerhet och det handlar om trygghet för personal. Det handlar mycket om allt. Om detta som du säger. Det är kvalitet men också det handlar om anhöriga. Var någonstans ligger de anhöriga som kommer inte att hälsa sina anhöriga som ligger i en äldreboende. Det är väldigt sällan som de klagar allihopa. Det är väldigt sällan som de säger någonting till chefen. Och det är väldigt sällan som chefen bara måste visa resultat. Och bra resultat, chefen ligger kvar. Och det blir en dålig och ond cirkel just i situationen. Och vi som anställda, eller vi som har knappt jobb då timmar, det är väldigt jobbigt nu. Och de hela tiden säger att det finns inte personal. Just nu i Göteborg finns inte någon undersköterska arbetslös. Nej, frågar någonstans är det väldigt många som är arbetslösa. Och om jag har skickat 100 olika CV de sista 6 månader och inte någon samtal. 3 samtal bara för kontakter för att göra en intervju. Det är inte klokt. För mig är det en politik. Det är någonting som händer där konstigt. Men på Östergården här, där har det ju varit en hel del skriverier i tidningen och så. Men där lås locket på, eller hur? Ja. Det hände ingenting. Nej. Det var bemanningen där på, just det. På natten. På natten på 23. Ja.
Där de var hur många är det? 4? Det var 5, men Så drog de ner men med. då blev det bara 4 stycken. Just det, och så är det på olika plan. Och då tror jag att man satte till någon diskussions... De skulle diskutera. Och då blev locket på. Ja, man öppnar upp för en diskussion för att egentligen kunna fortsätta som man gör och strypa grejen då helt enkelt. Är det så du uppfattar det? Ja. Finns det någon rörelse på Östergården för alltså, någon sammanhållning för att kunna göra någonting där åt cheferna är det ju i första hand. Jag jobbar på hela det kan man säga, området heter Östergården. Men den som har haft mycket problem just nu är 23 och jag jobbar på 27. Så det på 23 vet jag inte om... Jo, det skulle man göra något, men det måste någon från nationen som känner hela situationen. Det skulle vara bra att ta kontakt med någon. Det är ju alltså jättejobbigt att jobba inom äldreomsorgen. Det är mycket sjuka. Så när jag började, jag var 20 år. Alltså de pensionärerna som bodde på ålderdomshem och så, de plockade sig själva. Vi fikar med dem och sådär och så ställer vi deras rum. Men de är ju sjuka nu som är där. De andra är ju hemma. De som är hemma är också jättesjuka. Så det är ju ett helt annat sätt att arbeta på. Man behöver utbildning och kanske det är för tungt alltså. Det är tungt. Och då tänker jag liksom på det här med 6 timmars arbetsdag. Det måste ju vara alltså inom äldreomsorgen att man genomför det där till att börja med åtminstone. Och även på sjukhuset, där är ju också... Men man måste kräva till politikerna. Ja, det är de politiskt som fråga. bestämmer allt i landet, här i alla länder. Men det är de som måste ta del på detta. Och vi pratar, och vi har inte någon politik som är representativ som kan hjälpa till. Ja, hur ska vi gå till den vägen? Att de kan höra att okej, hur ska ni lösa problemet? Men återigen så är det ju där i sådana fall att någonstans så handlar det väl ändå detta om att stärka fackets roll och Starkare byta om hela hållet. ja, nej men alltså att jag menar att om det nu är väldigt få som är fastanställda eller många timvikarier som kanske är oorganiserade, yngre kvinnor till exempel som inte vill organisera sig, då finns det inte heller en möjlighet att förändra en sån här situation lika lätt. Har jag rätt? Jag ställer det som en fråga lite så här. Att det känns som att det blir en ond cirkel där, att man måste få en större aktivitet, att folk är beredda att organisera sig och gå med i fackliga organisationer för att förändra en sån här sak. Om det är politik vi pratar om så är det en politisk fråga. Jo, nej, men alltså, man får ju också konstatera att alltså, Sverige har förändrats väldigt mycket på en väldigt, väldigt kort tid. Alltså, det var han Reinfeldt var med i en tv-serie och intervjuade andra stora politiker som han umgås med. Han verkar ju lite mysig och sådär.